初めての国際交差Men synd att de tar tillbaka medaljen sen. Den är ju synd. Ta den, gör en kopia av den. Vad har du tagit då? Det är fin lite. Du har svaret på gång. D-vitamin, D-vitaminpulver, sömntabletter. Nu kommer fan åka riktigt jävla hårt här. Vad är det här? TV. Bra Daniel! De här två kommer fälla dig. Så grovt. Ja, alla olika pre-workout. Det finns inte en enda som har varit lagligt, men... Ever. Det är inte... Du ser ju en dåligt stöd. Jag vill vara positiv. Jag vet inte. Det ska vara negativt. Du kör. De här två sömntabletter. Sömntabletter innehåller ju allt. Ja, Daniel! Kom igen, Daniel! Härligt kämpat! Jag behåller den i två veckor. And now at the prize voting, we now have the men white mostly won the division minus 88.3 kilograms completed. And on third place, we have Brent Richards from Nakia Dojo. On second place, Oscar Elofsson from Crazy Kara. And on first place, Christoph Petrovsky from Macedon Grappling.